Skal vi titta på nästa nu då. Vi letar efter K och M fortfarande. Så för A, då har vi 3x minus 2y är lika med 0. Så om vi adderar båda led med 2y, 2y, så har jag 3x är lika med 2y. Och sen, jag kan växla dem så att det blir så här. 2y är lika med 3x. Sen dividerar jag båda led med 2. Här är y är lika med 3 halv x. Eller y är lika med 1,5x. Så mitt k är 1,5. Och sen m är lika med 0. Kom ihåg att skriva m är lika med 0. Därför att om ni skriver bara k är lika med 1,5x. Läraren uppfattar att ni har inte förstått vad det innebär att ha m. Okej? Så gör att skriva m också trots att det är 0. Okej, nästa. Då har vi b där. Då har vi x minus 3y minus 12 är lika med 0. Då har vi adderar med 3y där. Adderar med 3y. Så har vi x minus 12 är lika med 3y. Om jag byter platsen på dem så har jag 3y är lika med x minus 12. Sen dividerar jag alla termer med 3. Så den här blir 1, så y är lika med en tredjedel x, betyder det egentligen minus 4. Så att min k är en tredjedel och m är lika med negativ 4.